Hej, jag heter Nils Vimby och är byråchef på byrån Isobar. Närmare hälften av er som ser det här klippet kommer antagligen göra det på en mobil enhet. Och när ni sett klippet så kanske ni kollar upp mitt namn via LinkedIn, Facebook, googlar. Några av er kanske går in på Isobars hemsida. Det är nämligen så vi beter oss idag. Man använder en mängd olika kontaktytor, både digitala och analoga i en relation och rör sig ganska fritt däremellan. Och i den mer komplexa världen blir en utmaning för varumärken att hantera konsumenter och se till att man bygger synergier snarare än att skapa en splittrad bild av sig själv. Bland annat detta kommer jag att prata om när vi ses den 9 april för att prata om multikanalstrategier. Varmt välkomna!